på väg mot Almelinde. Jag startat här precis efter solnedgången här. Och spegelblankt. Kärran skymtar Västerås och framför oss ligger Almelinde. Och framme vid vår strand här, då kommer det bli ganska mörkt. Kameran luras lite grann. Visa. Det kan vara ljusare än vad det är. Hur ser det ut där? Går det att ta sig land? På väg hem till Björnhen, i första hand från Almelinde, efter en underbar helg.